Jag känner sig väldigt maktlös. Ja, nu kan du få välkomna. Ja, och då har vi Rings webb-tv och Mikael och Lennart sitter här i studion. Vem talar vi med? Ja, hallå, hallå. Det här var Alexander. Hej hallå. På dig du. Alexander, vad vill du tala om? Ja, jag vill prata lite om skuldsättning. Det var något samtal tidigare som pratade, så fick jag lite idéer. Jag funderade lite på skuldsättning och samhälle och gemenskap och moral och så. Och jag funderar på just den här privat skuldsättning. Om man har en privat skuldsättning som är hög i ett samhälle, då har ju alla människor eller individer en plikt, kan man säga, att återbetala det här. Då. Alltså att man har anskaffat sig en plikt. Och den här plikten kommer man prioritera då jämfört med hur man behandlar medmänniskor, hur man ser på sina medmänniskor och samhälle och hur man prioriterar den här skulden då. Den här plikten ligger ju alltid kvar där va? Och måste prioriteras. Och, men gäller det, tänker du att det är en kollektiv plikt? Nej, det blir en individuell plikt då gentemot den man är skyldig pengar, kan man säga. Och vad tänkte du då då? Då funderar jag lite på hur prioriterar man då den här plikten då? För jag är uppfattningen av att det blir liksom lite sämre och sämre ställt ekonomiskt i Sverige. Och det får man väl ha lite olika åsikter om. Men jag är av den uppfattningen att det blir sämre ställt. Och det är därför vi ser mer och mer utsatta människor som råkar illa ut som äldre och andra som behöver stöd av samhället. Och det är väl en filosofisk fråga egentligen. Vad händer med individen och förhållningssätt till sina medmänniskor när den här plikten eller skulden jagar det, man ska säga, och om det blir sämre läge ekonomiskt i ett samhälle? Ja, en sak är faktiskt Göran Persson. Han har, ett av hans stora bidrag är ju de bevingade orden: den som är satt i skuld är inte fri. Och det är ju inte han som har kommit på det, men han har lanserat det, återlanserat det. Det betyder ju bland annat att är man skuldsatt så får man ju absolut inte bli av med sitt jobb. Så att friheten där, att... och rädslan för att bli av med sitt jobb eller rädslan för att förlora inkomster. Och det vet vi ju att det är väldigt många som är rädda för att bli av med sitt jobb om de inte håller med om värdegrunden. Så att skuldsättningen leder ju till att människor håller med om värdegrunden. Ja, precis. Och nu ska vi se, nu tappar jag tråden lite. Jag tycker det är intressant, för det ligger någon sorts moralisk fundering i det. Hur man prioriterar det här. Liksom. Och, jag tror att om man har, som jag säger, en hög skuldsättning och vad säger man, räntorna har gått ner och ner så man kan ta större och större lån. Då kommer ju också, man sitter ju i en mer utsatt situation då om det uppstår såna här konflikter på arbetsplatsen då. Eller man riskerar kanske, man känner att man riskerar sitt arbete eller annat. Det skapar ju ofrihet och rädsla, vilket gör också, precis som du sa Micke, att man kanske inte vågar göra sin röst hörd heller, för man kan säga någonting obekvämt som gör att man mister jobbet och sen sitter man där. Så att det blir ju som ett litet känslomässigt fängelse. Ja, precis. Det är lite de tankarna jag är inne i också. Jag funderar på det här. Jag ville bara dela med mig. Men det är jättefina tankar, helt klart Alexander. Så att, tack för att du delade med dig, så önskar vi dig en filosofisk sommar. Ja, tack detsamma. Tack för bra program. Tack ska du ha. Hej. Ha det fint. Ja, men det är skönt med lite filosofier ibland. Ja, alltså det här skuld och... vad det leder till. Vi kommer som sagt prata rätt mycket om det i ett kommande program. För det är viktigt. Ja,